Earth Hour handle o mer in Atsleka. So in for Earth Hour, bod vi flere personer at var med I et kort klip som det her. Og det her. Og endnu et. Dessa satt vi sedan ihop till en liten film som symboliserar att fler och fler vill ta hand om vår planet och sprida omtanken. För faktum är att vi idag lever som om vi har 1,5 jordklot. Men sanningen är att vi bara har en planet och den behöver vi ta hand om. Tillsammans kan vi förändra. En miljard människor världen över släcker på Earth Hour som en symbolhandling för att visa politikerna att de vill att de ska ta klimatfrågan på allvar. Visa att du vill och att du bryr dig och var en del av lösningen. Släck för en ljusare framtid den 23 mars klockan 8:30. WWF Earth Hour.